Välkomna till nyheter på lätt svenska. Här kan ni träna er hörförståelse med nyheter upplästa med långsam och tydlig röst. Till varje nyhet har ni en film eller en bild som ökar förståelsen, plus en ordlista med de svåraste orden förklarade på lätt svenska. Till varje nyhet har ni 1-2 frågor som ni kan träna er hörförståelse med och en diskussionsfråga där ni kan skriva era åsikter i filmens kommentarsfält. Och ni hittar svaren till frågorna under filmen i filmbeskrivningen. Då har vi kommit till vår första nyhet som har rubriken Mer pengar till Sveriges försvar. Men först tittar vi på ordlistan. Försvar, här i nyheten handlar det om militär. Ni kan se på videon här, det är tanks heter de. Och det är militär som skyddar ett land från attacker. Statsminister, det är den personen som leder regeringen i Sverige. NATO, det är en grupp med många länder som samarbetar militärt för att skydda varandra. Låna, det betyder att få pengar från någon annan men som man sen måste betala tillbaka. Kräver, det är när någon säger att något måste göras eller när något måste finnas. Till exempel i en arbetsannons, det står körkort krävs. Det betyder att du måste ha körkort för att få jobbet. Här kommer första nyheten. Regeringen och Sverigedemokraterna vill ge 300 miljarder kronor till Sveriges försvar. Det är väldigt mycket pengar och Sverige måste därför låna pengar för att ha råd med det. Statsminister Ulf Kristersson säger att det är viktigt att bestämma detta snabbt. Sverige är med i NATO, en grupp där militär från olika länder samarbetar. NATO vill att alla länder som är med i gruppen ska ge mycket pengar, ska satsa mycket pengar på sitt försvar. Och därför måste Sverige nu höja pengarna och ge mer pengar till det svenska försvaret. Regeringen och Sverigedemokraterna säger att detta ska vara klart senast år 2030. Och då kommer Sverige att betala så mycket pengar som NATO kräver att vi ska betala, säger Ulf Kristersson. Och även andra partier som Socialdemokraterna tycker att det är bra att regeringen vill ge mer pengar till försvaret. Vi är nöjda med regeringens beslut och tycker att det är viktigt att det går snabbt, säger Mikael Damberg från Socialdemokraterna. Då har vi kommit till frågorna. Fråga 1. Hur mycket pengar vill regeringen ge till Sveriges försvar? Och varför vill regeringen ge mer pengar till försvaret? Och diskussionsfrågan där ni kan skriva era åsikter. Tycker du att det är bra att regeringen satsar så mycket pengar på vårt försvar? Vad är din åsikt? Innan vi går vidare till vår andra nyhet så vill jag passa på att säga att jag äntligen är klar med mitt nya häfte Träna läsförståelse. Det går nu att köpa ett paket där ni får Träna läsförståelse-häftet,
21 skrivövningar häfte plus min studieplanerare för svenska som andraspråk. Och ni kan se här att det finns en massa bra saker om ni vill träna och utveckla er svenska. Ni hittar länken till min webbshop uppe i hörnet eller under videon i videobeskrivningen. Tänk på bara att de här böckerna, de här häftena är pdf-filer som du kan ladda ner när du har köpt det här paketet. Vi går vidare till vår andra nyhet som har rubriken rekordmånga fästingar i Sverige. Och en fästing, det är det lilla insekten eller djuret som ni kan se på bilden här. Det är en liten insekt som kan bita människor och den suger upp vårt blod och den kan sprida sjukdomar, väldigt allvarliga sjukdomar faktiskt. Klimat, det är hur vädret är på en plats under en lång tid. Saliv, det är den vätskan som finns i munnen hos människor och djur. Alltså, vi har saliv i munnen. Det är ett väldigt viktigt ord att kunna faktiskt, vad saliv är. Men vi pratar inte så ofta om det på SFI. Smitta, det är när en sjukdom går från en person eller ett djur till någon annan. Man hustar på någon och då smittar man den personen med den sjukdomen som man har. Vaccin, det är en spruta som skyddar dig från att bli sjuk. Här kommer nyheten. Nu finns det ovanligt många fästingar i Sverige. Det har aldrig funnits så här många tidigare. I södra Sverige hittade man 5 gånger fler fästingar under januari och februari i år jämfört med samma månader förra året. Det visar en undersökning. Forskarna vet inte säkert varför det är så många fästingar just nu. Vanligtvis brukar fästingar vila under vintern när det är kallt. Men eftersom klimatet förändras blir vintern mildare. Alltså det betyder att vintrarna i Sverige är inte lika kalla som de var innan. Och då säger man att vintrarna är mildare. Och då kan fästingarna vara aktiva hela året. Det är också möjligt att fästingarna har blivit bättre på att klara kyla. Alltså att de har utvecklats och tål det bättre. Om du blir biten av en fästing är det bra att skriva upp platsen där du blev biten och tiden när du blev biten. Sjukvården vill veta detta om du behöver söka hjälp senare. Fästingar kan sprida sjukdomar genom sitt saliv. De vanligaste sjukdomarna är borrelia och TBE. Och jag ska faktiskt åka och få vaccin just mot TBE här nu efter jag spelat in den här nyheten. TBE är en sjukdom som påverkar hjärnan och kan vara farlig. Det finns ett vaccin mot TBE, precis, det är det jag ska ta. Och nu erbjuder flera regioner gratis TBE-vaccin till barn som är 3 år gamla. Alltså, de måste vara över 3 år för att få det här vaccinet gratis. Alltså om de är födda år 2022. Annars kostar vaccinet ungefär 450 kronor
och man behöver 3 sprutor för att få ett bra skydd. Det är myndigheten SVA som undersöker hur många fästingar det finns i Sverige. Okej, vi går vidare. Varför tror forskarna att fästingarna har ökat så mycket? Och vad kan du göra om du vill skydda dig mot sjukdomen TBE? Och nummer 3, har du blivit biten av en fästing någon gång? Berätta när och var det var och hur fick du bort fästingen? Berätta också och skriv om du har vaccinerat dig mot TBE eller om du tänker vaccinera dig mot TBE. Tack för att ni lyssnar på Nyheter på lätt svenska. Vi ses i nästa sändning.